damer och herrar, nu ska det dansas igen. Men ni kan vara lugna. Ni behöver inte röra en fena. Ni kan bara sätta er bekvämt i stolarna, luta er tillbaka och njuta av ett dansnummer ur föreställningen Stop, Play, Rewind av just Fredrik Benke Rydman. Dansarna från Stop, Play, Rewind.